Kom ner därifrån nu! 3850 spänn. Men fan, skit i stålarna, jag hämtar dem på banken imorgon. 200 är dina, Lennart. Jag kan se ända till pressbyrån. Polisen är här nu. Lennart. Sitter du på ner honom? Jag gör ju det, kom ner nu ju. Det går bra. Jag är inte någon jävla fegis. Herregud, det är ju farligt. Kom ner! Jag ser det. Där är du, där är du. Hör du det, Robert Måfäng var det? Jo, kom ner nu! 800 jävlar! Hoppa ner där! Reine Brynolfsson var ju det som försökte elda upp julbocken i Colin Nutleys film Black Jack. Och juletid det brukar ofta vara lika med filmtime för många. Man är lite extra ledig och så. Därför tänkte vi ge tips på sådana DVD-filmer man kan köpa eller hyra själv. Och det handlar bara om DVD-filmer och varför det gör det ska vi återkomma till alldeles strax. Marie Edman, välkommen. Tack. Filmrecensent. Och Christian Magdu, du äger en icke-kommersiell sajt på internet, dvdforum.nu. Mm, ja, det här, vi såg ett avsnitt ur Black Jack här, Marie. Det, jag har förstått att det är en av dina favoritfilmer. Nu under. Ja, i alla fall när jag tänker på julen. Och dessutom så har den precis släppts på DVD. För den har bara funnits tillgänglig på video tidigare. Vad är det som är så jag tycker det här är en av, om inte den bästa filmen som Colin Nutley har gjort. Jag tycker till exempel att den här är mycket bättre än Änglagård. Jag blev jätteförvånad när alla tyckte att Änglagård var bättre. Därför att jag tycker det är en otroligt bra skildring av småstadslivet. Jag bara såg den här filmen med min pappa, kan jag berätta. Jag kände igen mig jättemycket i filmen. Det var precis så det var när jag växte upp. Pappa sa samma sak. Ja, men alla de här typerna av människor han berättar om i den här filmen. Och stämningen i småstaden inför jul. När folk kommer hem. Man träffar sådana man inte vill träffa. Och så den här stackars Reine Brynolfsson typen med denna fylleångest som han lever med. Jag menar, det gör man i en småstad. Jag tycker det är en otroligt bra skildring av den. Christian, vilken film skulle du helst föreslå under julen nu? Jag älskar den här filmen som heter Nightmare Before Christmas, som är en film från 1994, tror jag, eller 93. Och det är en film som är gjord av Tim Burton. Vi tittar på ett avsnitt ur den filmen nu. What's this? What's this? There's color everywhere. What's this? There's white things in the air. What's this? I can't believe my eyes. I must be dreaming. Wake up, Jack. This isn't fair. What's this? What's this? What's this? There's something very wrong. What's this? There's people singing songs. What's this? The streets are lined with little creatures laughing. Everybody seems so happy. Have I possibly gone daffy? What is this? What's this? There's children throwing snowballs instead of throwing heads. They're busy building... Animerad musikalfilm kan man säga. Ja. Handlar om julen, om Jack Skellington som är den här skelettet som bor i Halloween Town, som alltså är alla helgona platsen. Och de råkar hitta julen. De hittar inte julens värld av en händelse och vill ta över även den liksom, fröjdetiden. Är det en rolig, vacker? Rolig, eller vad är det som... vacker, underhållande, väldigt bra musik är det många som tycker. Och den passar tror jag hela familjen. Även om den kanske kan vara lite för de yngsta barnen lite skrämmande sådär, så är det ändå en film som väldigt många verkar tycka om och verkar liksom finna en julstämning i, och det är fantastiskt. Innan vi fortsätter ska vi ta det här med DVD kontra då VHS. Jag har en VHS-videobandspelare hemma faktiskt. Det kommer väl åtgärdas så småningom antar jag, men varför DVD och inte VHS? Vad är skillnaden? Det är många skillnader, alltså. Först och främst så är DVD ett format som är överlägset tekniskt. Det är mycket, mycket bättre bild. Det är bättre ljud. Filmerna har ofta extra material som gör att du kan se till exempel hur de kastade fram skådespelare, hur de jobbar bakom kameran. Det finns hur mycket som helst då, liksom extra efter man har sett filmen. Dessutom så sägs det ju att skivorna ska hålla lite längre än de här gamla kassetterna liksom, som blir avmagnetiserade efter en viss tid. Marie, du...
Varför föredrar du DVD framför VHS? Jag är faktiskt inte så hemma på DVD. Jag är nog lite mer som du. Jag är inte riktigt vant vid det. Jag tittar mer på VHS än på DVD. Men en film som jag såg har kommit ganska nyligen på DVD. Det var inför 40-årsjubileet av Sound of Music. Då har det kommit en sing-along DVD. Jag menar, en sång är ju omöjlig att göra på VHS. Vad är det för någonting då? Nej, alltså, du vet det här som de gör på biografen. Ja. När man går dit och sitter och sjunger. Man ska alltså kunna göra så hemma vid sin egen TV. Jag tycker det låter som en suverän julklapp. Det är ju så nördigt och så roligt så att det är inte klokt att kunna göra det. Alltså, du vet, lite karaoke-stuk blir det ju då. Ja, det låter roligt. Vi ska titta på en annan film här som jag vet du gillar också. Opens the sea with the blast of his nostrils. Lead them through the midst of the waters. His will be done. He opens the waters before them, and he bars our way with fire. Let us go from this place. Men cannot fight against a god. Better to die in battle with a god than live in shame. Raise God and down into it! Ta det till titt. Har vi inget att prata om? Just det, de 10 budorden var det. En film gjord på 57. Mm. Jag tycker det är en utmärkt film att se vid jul, därför att det är en sån här mastodontfilm som är hur lång som helst. Eller ja, inte hur lång som helst. Peter Jackson-filmer är ungefär lika långa. Mm. Men den har inbyggd paus, vilket är väldigt skönt. Så att det kommer sådär intermission och så får man resa sig. Nej, det sig gör det aldrig nu efter den. Nej, inte nu efter den. Men nej, för den här på DVDn så... Det kommer på DVDn alltså. Ja, absolut. En uppmaning att du reser dig och gå och handla godis eller sådär, sträck på benen. Det är underbart. Det är underbart. Och det är kul för att vid jul känns det som att man har tid att liksom sätta sig med de här viktiga klassikerna. Är det en slump, tror du, att det är just bibliska teman och så under julen som man gärna... Det vet jag inte. Det är klart, julen är ju en religiös högtid också. Inte bara liksom kommersialitet. Så att det tror jag säkert att det kan finnas många som tycker det är väldigt kul att se filmer om Jesus och sådär. Det finns ju många bra miniserier där också. Den som SVT körde ett tag. Några andra klassiker sådär... Som är lämpliga nu under... Nej, jag kan däremot haka på det här med längden, tycker jag. Jag hittade en filmbox som har kommit i år som heter Filmkyssar. Bara det tycker jag gör nästan att det är värt att köpa den. Vi tittar. Ja, just det. Ni hade klippen här. Vi hade det. Oh, shit! Fuck! God! I'm so sorry. Here, let me... Get your hands off! I'm really sorry, but... I live just over the street. I have water and soap. You can get cleaned up. Oh, thank you. I just need to get my car back. I also have a phone. I'm confident that in 5 minutes we can have you spick and span and back on the street again. In the non-prostitute sense, obviously. Ja, filmkyssar är en hel box alltså med... Ja, boxen kallas filmkyssar och det är romantiska filmer, 6 stycken till priset av lite drygt en. Alltså för drygt 200 kronor så får man 6 filmer. De flesta av dem har gått på bio. Det är bland annat den här Notting Hill då. Ja. Tyvärr har jag inte boxen med mig så att vi kan visa, men... Den engelska patienten ingår, Mitt stora feta grekiska bröllop, Laws of Attraction... Och sen var det en film som jag faktiskt inte kände till med Emma Thompson och Antonio Banderas. 6 filmer, en varje dag fram till nyårsafton. Vi har ju lediga, jag menar, det är ju helt underbart. Mm. Hur tittar ni på film då under julen? Är det någon speciell ritual, är det nedsläckning, är det någonting speciellt under julen? Jag ska vara ärlig. Ja, jag går ur sängen, går in och lägger mig i soffan och sen börjar jag. Sen tittar jag på film alltså. Konsumerar du någonting under själva filmen eller? Ja, men jag äter. Ja. Kaffe och massa skinkmackor och grejer. Och så sen får man gå ut en promenad med hunden också. Innan det blir mörkt. Men sen fortsätter man att se film. Har du någon boxtips, Christian? Det är mycket boxar. Det kommer ju en hel del boxar, en hel del tv-serier som är väldigt bra. Desperate Housewives släpps ju nu. Och även Lost som är...
en rätt så populär serie. Det finns också boxar med miniserier, till exempel den här I, Claudius, som lämpar sig alldeles utmärkt att se. Jag, Claudius, som gick på TV på 70-talet, va? Exakt. Och det är en riktig BBC-klassiker. Och det är precis som Marie säger, man har tid att verkligen sätta sig. Och jag får säga det att hos mig så är film heligt. Alltså jag är ofta med familjen och de har blivit tränade. Att när vi ser film, då släcker vi ner oss alla ganska tysta. De får kommentera lite grann, det går bra. Men så att telefoner och grejer, liksom, då, det är liksom... Det är en viss markering, någonting händer, det är bio hemma. Betyder det också då att utrustningen är lite mer avancerad än en vanlig televisionsapparat? Ja, alltså, man behöver inte så himla mycket för att ha bio hemma idag, eller för att få den känslan. En widescreen-tv som de flesta har börjat titta på, platt-tv, och ett ljudsystem 5.1 som är alltså 5 högtalare, och de kan vara i olika storlek lite beroende på. Ljudet är viktigt. Ja, det är det. Eftersom det är gjort för att man ska höra surround, som det kallas. Ja, just det. Ja, ska vi ägna oss mer åt filmer mer här? Vad ser vi på julen? Jag har tagit fram några andra stycken, som till exempel den här Disney-DVD:n, Äntligen jullov. Julen känns ju som väldigt mycket Disney. Jag vet inte varför, om det kan ha med Kalle Anka att göra och sådär. Men, vi växte ju upp en gång i tiden. Ja, precis. Fortfarande. Så de är duktiga på att ge ut massa klassiker samlade till en på en DVD. Och det är också ett väldigt praktiskt sätt med DVD. För att man kanske har de här inspelade på VHS, några gamla slitna kopior, så kan man se dem på DVD med alldeles utmärkt bild. Ge oss ett tips till Marie i jul. Ja, vill man då ha lite action så kan jag tipsa om Batman Begins. Det är ju definitivt en av årets bästa actionfilmer, tycker jag. Och den bästa Batman-filmen också. En ny Batman den här gången, Christian Bale. Varför är den bra då? Vad är det som gör det? Dels tycker jag han funkade väldigt bra i rollen. Och sen tar inte... Alltså plojgrejerna tar inte över i den här filmen som de gärna gjorde i de här med... Jack Nicholson och vilka det var som spelade skurkar. Skurkarna var intressantare än Batman i dem, men så är det inte i det här fallet. Tack så mycket båda två för att ni kom hit. Hur många filmer ungefär kommer ni att titta på, tror ni, under julhelgen? Jag vet inte, ett par, tre om dagen. Det är så alltså? Ja. Oj, så pass. Ja. Ni har inget så. Men jag har nog mer så här bruksinställning än vad du har. Det är inte riktigt så heligt för mig. Ja, 7 säger jag. Får vi se. Får räkna. Inga sexfilmer, men var det dock. Ja, tack så mycket för att ni kom hit.